Hallå, hallå och välkomna tillbaka till Doom. Vi kommer till ett nytt ställe här nu precis. Teleporteras hit eller någonting, bla bla bla. Vi ska in där i alla fall. Vi behöver en blå och en gul skallnyckel. Vet inte om det finns någonting riktigt att plocka upp här. Där behöver vi låsa upp med. Jag ska hitta den ena där borta och den andra här. Då antar jag. Vi kör på. Plocka upp något skit. Ett till sånt hjärta som ligger där av någon jävla anledning. Fan! Du, passa dig. Tror du på det själv eller? Ha! Nej. Träffa, träffa. Kom igen då! Helvete, så mycket ska jag fan tåla. Är det fel på dig? Okej. Det lär ju vara något mer som händer, för det är lite musik. Oj, jag har inte pitt vad han säger. Ska vi runt här, eller fast ska vi? Typ ja. Inga problem. Inga problem. Så jävla lätt. Okej, okay, vi bara du. Eller? Ja, det var motsåg. Jag tror det var spak. Oh fuck. Okej, okay, vänta på det här. Snälla, vänta. Nej. Okej. Okay. Fan då, jag måste ju höja. Den låten har jag hört innan. Vågsa! Ta nog den stora va? What? Var det allt? Oh, okej. Okay. Då är det bra jobbat. Men kan du börja blinka eller? Man har så mycket skit som möjligt här nu. Okej, den där väntar vi med att trycka på. Och plocka skit här först. Det ska bara vara en haste som är där va? Den där jäveln. Ja men fan. Jag behöver nog inte riktigt ännu. Dör då! Wow, fuck! Passa dig, passa dig, passa dig.
Okej. Okay. Wow, jävlar, en till! Räkna upp! Wow! Ta. Fan! Vad var det? Fan, du är jobbig, du är vägen. Okej, var är hon? Det är lite hejt, varför inte? Kan du träffa mig eller? Fan vad snabb han är. Okej. Hej! Det var det allt. Full health. Ingenting där. Lite armor här borta. En spark! Som gör... Okej, jag låser upp någonting någonstans. Kan skita det någonstans framåt sen. In i skiten! Inte in i den skiten, in i den skiten. Jaha. Det var en. Okej. Oh, du öppnar till och med. Okej. Det hände nog ingenting alls riktigt än. Så... Ska vi denna. Göra likadant. Antar att det är... Fel i alla vapen, ja. Men dö. Nice. Okej, okay, något mer stort. Vad är det för något? Okej. Okej, okay, en till. Och så sån jävel såklart, varför inte? Aj! Sitt fast lite. Där kom någonting. Okej, sån. Ingen ammo till den. Okej, kom hit. Vad är du? Kom igen. Måste ta han, känns det som. Du! Lägg av! Ett armor, ja tack. Och sen är det en quad damage där va? Okej, jag tycker att ta lite health så länge. Inget stort. Okej, en sån.
Fuck. Det var inte du. Lugna er. Okej. Fan. Vad är det? På hela stort som du är så ska det inte vara så jävla svårt att missa. Okej. Okay. Tydligen allt. Så, kommer det mer skit här nu eller? Inte. Men det känns att det ska tillbaks nu redan. Va? Vad fan leder denna här nu någonstans då? Det var ju jättelite att göra där ju. Okej. Okay. Slänger vi in den skiten så vad fan som händer då. Har du sett den öppna bara den dörren så måste vi oj, försöka springa med. Måste vrida på den, ja. Fan. Fan! Helvete. Vad fan var det jag hade bakom mig då? Fan, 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 fan. Det var inget bra. Lite skit. Fan är du där du? Okej. Fan. Oh. Kaos. Vad är det? Fan, vi har någonting bakom mig. Ah! Nej, jag såg, det gick så jävla långsamt. Fuck, jag vet inte var de är någonstans. Fuck. Ja, tjena. Fekna! Fuck, okej, det är för sent. Åh, fuck! Okej. Kom hit då. Fan. Nice, lite skit. Oh fuck. Okej. Var kommer du? Oh fuck. Där var du. Tydligen. Okej, vad fan är det nu då? Fuck!
Det är lite stressigt. Okej. Är det allt? Jävlar. Jag tror inte det är allt. Okej, det var allt. Jävlar, han skrämde skiten ur mig. Jävlar. Ja, vad fan ska vi? Vi ska... Upp. Under. Dricka kaffe i alla fall. Okej, ska se. Finns det någonting här under? Det gör det, ja. Kai, ska säga. Plocka lite skit först. Tja. Hej. Okej. Ta den skiten och så har han någonting att säga här, va? Och vi står här och var tysta ett tag. Kaj, tja, välkommen. Allt. En till. Kom igen. Nice. Giddy. Tja. Vad har du för något då? En sån där liten mojsegojsak. Ja, men tack. Kan nog inte ha Rocket Larsen här inne. Okej. Checkpoint. Okej, jag tror inte vi ska hoppa ner. Dålig idé, tror jag. Hej, tja! Heatblast. Ändå som verkar lockande. Så har vi något mer att sätta ut lite sådana... Vad heter det? Tokens, Morsegorys skit. Hallå, du Ammon? Kunde inte jag plocka er? Nej. Okej. Vad ska du? Vänta nu. Jag antar att jag behöver döda dem ändå. Även om de slåss just nu så behöver jag ändå fixa dem sen. Okej, vad har vi här? Du, lägg av. Aj! Lägg av! Va? Tog inte du där? Skitsnack. Du, lägg av. Fan då.
Ja, fel. Den hade blivit en sån. Okej, jag tror... Jag gör nog detta jävla mycket svårare än vad det behöver vara. Känns det som. Det där gick fruktansvärt jävla dåligt. Okej, lite haste. Varför inte? Vill någon något eller? Du vill något. Oh, tja, där var du bakom. Ja, bra jobbat. Wow, en till! Wow, fastnade lite. Är det bara jag eller något mer? Okej. Okay. Någonting öppnades här uppe, va? Vi behöver gå runt här för att komma dit, okej. Okay. Det borde vara helt bort vi ska. Eller något. Okej, okay, vad är det? Kom igen. Okej. Okay. Fan, fel som på. Okej, ja. Mycket bra. Nice. Det var lite hälsoskit här med. Nej! Inte såna. Nej. Bara kötta. Är du döda eller? Ja, jag tror det.